Ja, exakt. Alter egon. Ja. På väg 20 timmar senare, 1 timme sömn. Ditt favoritcafé här i hela världen. Med den fräschaste toaletten. Ja, då är ju Retro Brothers och Franzéns Antikt och Antikladan och allihopa. Precis, alla dina alias. Ja, exakt. Alter egon. Ja. På väg till vad är vi? Danmark, Tyskland, Holland, Frankrike. Jippi! Alla stora loppmarknader och antikaffärer och ja. Nu missar du ju landet vi skulle till. Belgien också. Okej då. Vi har en, vad kan det vara? 18 timmars, 16, 18, 20 timmars resa framför oss beroende på hur mycket pitstops vi gör på vägen. Trafiken ut ur Stockholm verkar i alla fall Var hyfsat lugn. Det är klockan 2 ungefär cirkus. Så att, och det är, vad är det, tisdag idag va? Ja. Ja, nu åker vi om den här bilen igen. Ja. Fantastiskt att du har lite gas. Ja. Lite tung högerfot för en gångs skull. Precis. De har fastnat! Ja, nej Ja. men vi kommer att filma lite grann under resan ner. Och framförallt när vi är nere sen i de olika ställena vi ska till. Vi har lite olika mål. Huvudmålet är Amiens. Jag tänker slakta ordet. Men det är en fransk stad som har en marknad 2 gånger per år. Så nu på söndag som den öppnar. Så det är väl det här som är huvudmålet. Vi har också filmat du mig eller? Ja. Se som du filmar ut genom fönstret. Hallå! Vi ska också leverera en soffa faktiskt. En kund som hade en soffa ner till sitt chateau. I utbyte med att vi får komma in i det där och kolla lite grann. Vi får se vad det ger. Men det är ungefär där vi bor i alla fall. Så soffan kör vi det. I Belgien. Och om det är något roligt där så filmar vi. Men ja. Vi avslutar. Ja. Och så kommer vi tillbaks. Ciao. Oj, vilken cool kran. Vi är tydligen här på kranspotting i Amsterdam. Linus är helt begeistrad över en cool kran. 20 timmar senare, 1 timme sömn. Lätt disorienterad och går igång på kranar. Nu är vi framme i Amsterdam. Det var inte riktigt planerat att vi skulle åka hit. Men ni ser alla cyklar, typiskt Amsterdam. Och men vi åkte lite tidigare än planerat, så då hade vi lite extra tid över för Amsterdam. Och då är det framförallt, nu ska jag inte svepa kameran så snabbt här, utan det är, de har stängt fortfarande, men det är den här Neff och Van Dijk. De kommer att lägga ner i årsskiftet här. Så de har massa rea, så jag vet inte om de har något roligt kvar. Vi ska gå in och kolla. På deras hemsida så... Vad sa du? Vi var ju där för några månader sedan. Halvår sedan. Jo, men då hade de ju grejer kvar också. Så att nu har de ju haft ett halvår på sig att sälja allting till halva priset. Så att vi får se hur världen ligger. Men det är 1 timme kvar innan de öppnar, va? Vi ska väl sträcka på benen lite grann. Linus har shorts för han tror att det är sommar här i Amsterdam. Men det ska typ vara 4 grader i natt, så att vi kallar det här än hemma i Sverige. Jag är viking. Ja. Och du fryser. Jo. Men bra. Jag kommer att filma lite grann där inifrån också sen. Så. Superbra. Ciao. Du ser så bitter ut. Nu har du fått komma in på ditt favoritcafé här i hela världen. Med den fräschaste toaletten som Amsterdam har att erbjuda. Enda toaletten vi har sett i Amsterdam i och för sig. Men jag har beställt in marsina krossar ordet. Croissant. Och kan starkt rekommendera stället. Det heter någonting.
Ja, det är vår bordsplacering på det där. Ja, Brunch day. Det ligger vid det här stället som vi ska handla vid nu. Som vi i och för sig kommer lägga ner, så vi kommer aldrig mer komma hit. Så att de ska öppna någon annan. de ska öppna någon annanstans, säger de. Vi får se. Men så de fikar här innan de öppnar. Och så Det ska bli fina byggnader här istället. Ja, det är som vanligt. Urbanisering ska det bli. Rika människor ska flytta in. Fattiga människor ska flytta ut. Ska du köpa lägenhet eller? Ja, det är svalt här nere. Det var fan lika kallt i somras när vi var här, men nu kommer fikat. Tjing tjong. Ja, första butiken. Van Dijk & Co. Någonting i den stilen. Ja, lite krimskrams utanför här. De har precis öppnat. Det andra stället vi ska till är fortfarande stängt. Vi får hoppas att de öppnar. De ska ju stänga. Och hoppas att de har öppet. Men här är en jättestor lokal. Nästan lika stor på den sidan också. €5. Vad sa att den här kostar? 500 kostar den. De stora skåpen är borta. Det var väl skönt. För de har vi inte plats för. Nej, men de var ju jävligt coola. De var ju typ 5 meter höga. Nej, ett är kvar. Ett är kvar där borta. Hello. Liten luggsliten räv. Ja, men här kanske man kan hitta något rea. Sen är det här är ju glasgrejerna i, det är nya saker. Kommer du ihåg den där dockan som Andreas ville ha? Den var ju läskig. Ska se om de har den kvar här. Jo. Jag är tveksam. Bra priser ändå, liksom så här 100 spänn liksom. Okej, visst det är inte glas eller någonting sånt på den, men den här långbänken är ju lite cool. Du kan se vad den lite högre kostar. Price 125. Den här är också lite cool faktiskt. Jag ser det inte. Jag måste komma närmare. Kolla på den sen. Stegar. Det hittar man ju i Sverige också. Man ska alltså lägga ner innan året är slut, för de ska bygga fastigheter här. Det är en jäkligt cool, charmig gammal byggnad. Det är ju synd alltså att sånt här ska behöva ske, men det är danskt det där alltså. Men ja, det är så det är det väl. Jag tror inte de betalar jättemycket hyra här. Eller jag ska inte svära på vad de betalar hyra, men de har tydligen lite små problem att hitta en ny lokal som matchar den här, som ni säkert förstår. Helt själva här, det var ju nice.
Känner igen en del grejer från sist jag var här. Såna här brukar man ju köpa utomlands i the Eastern Europe. Sen gör de ju mycket nytt. Såna här hyllor till exempel är ju en ny produktion. Men det är ju coolt för de som gillar sånt. Tråg, Andreas. Jag tar ett varv först att bara filma lite grann, så kan vi gå runt och kolla lite mer noggrant sen. Jäkligt coola fönster. De öppnade 10, de på andra sidan. Ja. Sista december måste de vara ute allihopa. Det är tråkigt för dem. Men de som har den här delen, de letar en ny lokal. Ja, men det gjorde de ju. Det ser man på deras hemsida. Men hitta någon som matchar. De ska hitta något nytt och flytta sina grejer dit i alla fall, sa de. Såna här möbler är ju direkt från ska jag säga, Ungern, Östeuropa. Det finns ju svenska importörer på sånt här också. Och så målar de lite fint. Och så målar de upp dem lite igen. Ja, det är lite svårt för det faktiskt. Men också en uppmålad variant. Men snyggt. Men jag tror att vi kanske kan hitta lite grejer här, Linus. Vad tror du? 15, ja, det kommer vi göra. Jag försöker filma så långsamt som möjligt. Speciellt när jag drar åt sidan så får man stanna upp och filma. Mix match. Den här var ju... gjorde i alla fall att man blev lite pigg. Ja, här är man trasig. Jag tror inte den går att skruva. Jag tror att den går att skruva dit. Den här uppe då? Nej. Ja. Oj. Det fanns en... Snoriga blev också. Kallt. Eller bordslampan som du köpte av mig. Som jag köpte i Bryssel. På loppmarknaden. Kristalllampan? Ja. Fast Det den fanns en är sån golvlampa här. golvlampa? Ja. Har du den kvar? Ja, jag säljer aldrig någonting innan vi har premiär, vet du. Nej, men jag trodde att du hade redan sålt den. Den här hyllan. Ställ dig bredvid den för att se på höjden. De backar. Oj. Ja, vi fyller skåpbilen och så kör vi hem dem med den. Ja, men då kan vi ta en av här istället. Ja. Det måste gå långsamt här. Oj jävlar i gatan. Hela den här raden med skåp. Fattar du man bodde i ett stort hus, ett stort rum. Och då hade man sin kuriositetssamling här liksom. Så jävla coolt. Jävla nice där då. Men jag tror att du har en annan sak som du vill ha här bakom. Filma långsamt. Nu har jag hittat något coolt. Vad ska du filma, sa du? Jaha, du har det? Fan, det trodde jag skulle gå. Ja, men det är inte för alla. It's not for everybody. Du gick inte in i rummet där borta, va? Nej, vi ska sluta filma nu så du ska bara veta grejer. Här kan vi köpa till brorsan din som kommer om några dagar. Så kan vi köra runt han på marknaden i Frankrike. Kör runt mig istället. Så här dig. Ja. Ciao. Ja, vi har kommit in i den andra butiken och det är väl någon slags utförsäljning här inne, men det är ju ganska höga priser ändå. Hade kanske hoppats på att det skulle vara lite lägre.
Sen har de ju, de har sänkt priserna, det har de gjort. Men och de har sagt att de kan sänka priserna ytterligare för oss. Men det här är ju första stället och det här är i Amsterdam, du vet, i centrala Amsterdam. Nej, inte riktigt centrala, men då tänker man sig, vad finns det ute på vischan dit vi ska också? Kommer det här ifrån vischan? Kan vi hitta det här ännu billigare någonstans? Jag gillar den här klädställningen i taket här. Men det måste man hänga upp med kättingar. Det är ju inte för alla att ha hemma, men det skulle säkert coolt ut i butiken. Men jag vet inte. Första dagen, en sån stor grej. Ska vi vinna och kolla lite här. Och vi har här inne. Krimskrams filiokus. Finns det till såna här klädes. Bra att hänga upp lampor på. Lite mer teknikprylar och Linus håller på att dividera om någon Eames-fåtölj här som var lite stol. Han såg förra gången. De renoverar ju lampor och fixar i ordning. Det är coola stolar här. Jag tror han skulle ha 7000 för dem. Jag kan ingenting om det här. Det kanske är bra. Ja, vi ska gå ner och kolla vad Linus har att säga. Syns på nästa ställe.